dessa datamaskiner. Goddag. Jag skulle vilja titta på en takundering av orgel. Ja, det går bra, farbror. Kan gå runt och... Med trampor. Nej, det... Till min bror. Jaha, men sen, det är rena stenåldern. Nu finns det synt, titta här, vad vi har synthesizer heter det. 414 olika ljud, 156 olika komp. Med midi som man kan... Alltså, Engström, kom, visa henne hur det låter. Här ska farbror få se hur det ska låta. Men den har inga trampor, du? Nej, den har inte det, men den går ändå. Sätt på, Engström, sätt på. Stäng av! Så, ja, ska vi slå till. Jag fungerar utan trampor. Jajamän, Engström, kör hem den. Engström, var bor ni? Det är min bror som ska ha honom. Ja, och var bor han? Menar du Gösta? Ja. Han bor vid kyrkan. Vid kyrkan? I svängen. I svängen, ja. I ett hus. Ja, så. Med halmtak. Med halmtak, ja. Med halmtak, det... Halmtak, inga problem. Jo, det regnar in. Jag tror jag tar en färdigpackad och så smiter jag sen. Avbetalning eller kontant? Det är ju kvitt alla. Ja, men då tar vi kontant. 4600, eller varför inte säga 4500 bara för det är fredag imorgon. Ja. Det får du när jag vet att den fungerar utan trampor. Ja, men det är ju bara att sätta sladden i väggen och sen spela den som en hel orkester, som en liten kyrka kan man säga. Sladden? Ja. Bror min, har ingen ström. Ring mig när du har fått hem med trampor.